Jag vet ju såklart vilka alla andra är och vad de har gjort och sådär. Men jag känner ingen av dem. Agneta lite grann, vi har sett lite grann genom åren. Så att, ja, jag vet liksom inte alls vad de är för typer. Sådär. Jag börjar känna lite nu. Jag har klämt lite på dem. Inte på Viktor, för han har inte kommit än. Sådär som det är med superstjärnor. Vi körde en spelning med Samir och Viktor i natt. Så råkar lampa komma rakt på min mun. Det är därför jag ser så här. Jag får ju börja hela det här äventyret med att gå till tandläkaren. Rätt dålig timing, men man får göra det bästa situationen. Anledningen till att jag tackar ja är faktiskt på grund av utmaning. Lämna livet där hemma. Släppa telefonen. Jag är ju fisk i stjärntecknet, så att jag trivs vid nära vattnet. Babord och... Gissa. Babord. Och styrbord. Ja, styrbord. Styrbord. Babord, ja. Styrbord. Styrbord. Helt rätt. Och det här var... Var är vi nu? I... Front... Ja, men bara... jag kommer ju bara plugga på den här listan. Vi tar om det. Det här är akter. Det här är akter. Och fören. Jag kommer fråga minst 3 gånger. Var den här tampen jag skulle dra i? Eller var det här? För hellre att jag är... 100% övertydlig och verkligen förstår, än att jag står där och förstår ingenting. Så att ta instruktioner och förmodligen ta med det här sen i privatlivet också, liksom att lyssna på andra. Och verkligen lyssna på andra. Så babord, styrbord, får vi ha lite på. Ja. 50% efter 4 minuter, det är bra. Bra, ska ja, men jag säga. Det är bra. Det är bra. Mitt intryck av Viktor så här långt är att han kommer ju alldeles nyligen och är sist in, och det är klart han ligger lite efter, men det löser vi. Det är en smart kille. Det är lite nervös stämning ombord första timmen. Det tycker jag. Folk är väldigt ivriga och vill liksom hjälpa till mycket. Egentligen vill ju folk mest visa att de vill hjälpa till. Det är med det. Så att alla står och drar i samma tamp åt varsitt håll. Okej, nu ska vi visa storseglet. Yes. Och Viktor kommer få lite speciellt uppdrag, för du är ung, lätt och flexibel. Ovanpå det här blåa som är ovanpå bommen, ja, finns det en dragkedja. Ja. Ända från masten hela vägen bak. Ja. Den ska du öppna så här. Okej, och det drar man någonting för att det ska dras hela vägen? Det är en dragkedja. Dragkedja. Ja, okay. Jag är glad. Jag är tacksam. Jag är livrädd. Jag är fundersam. Det går 8000 tankar genom mitt huvud just nu hur det här ska fungera. Och sen hålla här, eller? Ja, gör det som känns bra. De här så. Håller på att gå av. Jag tror inte riktigt jag fattade vad jag gav mig in på från början. Det var mer så här, bara, kul grej, vi kör. Nu är det verkligen på riktigt, liksom. Och fy fan. Det här är liksom min chans i livet att kunna säga till mina barnbarn att farfar har seglat över Atlanten och kanske det roligaste han någonsin har gjort. Så. Lysande. Hjälte. Hej. Bra. Så. Bra. Förlåt, nu låter jag så dum. Horisonten rakt fram eller bara hur som helst? Nej. Hela horisonten, det här är horisonten. Det här är horisonten. Okej, bra.